Välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag lirar vi lite tillsammans med OD och jag får nästan bara kills med fall damage. Sjukt roligt game tillsammans på en livestream. Så jag tänkte bara säga det, glöm inte att hoppa in på ODs kanal. Subba gärna på honom, kolla in hans content också. Glöm inte heller lämna en fet tumme upp så rullar vi igång videon. Ha det! 80 ping bro, vad händer? Jag vet inte ens. Kom igen då! 2 kills! Boom! Nej! Där kom vi. TSM Myth in our game. Nah, det tror jag. Känns ganska tveksamt. Kom det någon till precis över oss? Japp. Jag ser dem. Jag la till dig Dagny. Kolla om du fick svaret. De dör mot stenen. Ja, jag ser dem. Jag skiter i att skjuta. Jag har inget long range. Jag prickar den faktiskt. Mycket bra. Kommer de igen? Nej, de sticker. Hallå? Tjena man. Stör jag? Nej, inte jättemycket. Det kan ju vara tyst om vi hamnar i fight liksom. Jag försöker. Ja. Nej, jag kan alltid flyga. Är det bara som var med på 2v2-turnering? Eller kan ni två köra i lag egentligen? Ja, jag har inte varit så bra på sånt. Vad är det för turnering och hur många lag är det? Turnering, men jag har inte fått någon info så jag ska komma in och kolla mer nu. Jag har inte mig så länge så jag säger att jag ska till strax. Ja, absolut. Bra, hej. Det är faktiskt jäkligt tomt ut, må jag säga. Ja. Nej, jag ljög. Folk northeast, de är uppe på berget rätt fram, du vet. Ja, vill du gå för det? 2 stycken är där. Ja, jag ser dem så. Jag pushar lite då. Gör det. De ser inte mig, de var snipers. De tittar på mig och jag har ingen sniper. Nej, bara uppehålla på skjutet då. Nej, du skojar! Jag bara snabbpikade och så lyckades han få mig. De hoppar ner nu. De pushar. De bygger upp på berget nu. En är på väg upp. Han är nästan uppe. Yep. Han ställer sig och pikar. Det är lugnt. Du har detta, Valle. Hej då. Alla. De hoppar över dig. Uh-oh. Oh, det! Oh! Ja då! En ner på marken, han faller. Så ni han i tiltet. Han sprang och krigade så jävla. Han är längst ner på marken och ressar. Längst ner på marken. Ja, det är inte jag har 6 stycken såna. Jag har 23 HP kvar. Nice mannen. Nice mannen. Jag har 19 HP. Nej, skojar du? 15 HP. Kom ner. Nu, gå ner. Ja då. Det är lugnt. Jag kommer snipad. Skulle tagit hunting rifle. Det stämmer. Jag ser inte tillräckligt bra med snipers. Nej. 4 minis. Jag har egna. Det var en kvar inne i tilten så. Han bara luffade omkring där inne som ingenting. Va? Ja. Nej, du var i fight med. Bror! Tjena Babsibar. Jag hör någon ramla ner. Här vid? Jag skojar inte, jag hör någon. Oh, ja.
Alltså här var han i mitten huset typ innan. Det är material här, vi kan plocka på i alla fall. Hej! Åh jäklar, hur var du skräms? Trappad. Han är trappad. Vänta, skjut inte! Nej, jag håller. Nice, man. Klipp it. Klipp it, baby. Så wreckad alltså. Ja, men vad fasiken var det? Det är en halvbit till ifall du vill ha. Jag dissade ju en innan. Ringen kommer. Jag struntar nog i det, faktiskt. Oj, sommar blir wreckad alltså. Ja, du wreckade aldrig. Men jag har hade mutat och blir känt ut skit. Jo, mannen, det var asnice. Jag ska. Du wreckade de andra med här. Ja, det är det. Det är folk inne i Shifty. Han trappar också ju. Välkommen tillbaka allihopa. Så jävla gud är du. Vad är du king, man? Alltså jag satt och duckpikade så här, upp ner. Och så tredje gången blev jag skjuten i huvudet. Hallå Tobias! De visste ju bara spelare, men inte bättre än mig. Tyvärr. Nej. Det är folk här borta. Jag är lite bak. Nej, jag är lite åt senare. Jag kommer. Ny sponsor, stämmer. Jag ser dem. En bit iväg. De är launchpad därifrån. Och så sprängde jag launchpad. Aj. De landar typ uppe vid bussen. Bussen? Hej, här folk här! Det är jag. Ja, men du läser någon annan. Ja, där framme jag bussen. Ja. Yeah. Nice träff. Hey, vad fan är han? Han är uppe. Jag healar mig. Knockar igen. Han är bakom mig. Han är jättetaggad alltså. Jag tar minis på. De bygger Skybase också. Han är under mig. Jag ser ju varorna. Bara skjut ner där. Ja, han dog. Ja. Behöver vi hit? Ja, medkit. Lägg en mini där. Medkit där. Mini behöver inte. Det blaggar lite. 80 ping, bro. Vad händer? Jag vet inte. Kom igen då! 2 kills! Boom! Nej, alla dog. Jo, det är dog. 3 kills. Larsberg har de till och med. Landa på oss. De var inte beredda att... Larsberg så tidigt. Nej, de var inte... Det var därför jag sköt så jäkla nära dem. För att de inte skulle hinna. Liksom. Easy. Folk här nere. Hallå Felle, välkommen tillbaka mannen. Här nere bror. Åh, han vet att vi kommer. Yep. 330. Med Deagle. Han landar vid vänster, han kommer att pusha nu. Skojar med mig. Han är jättetaggad alltså. Tror han är nere på marken eller? Ja, det är en till. Jag letar ju bara efter han. Hur många traps sätter du egentligen? Missar precis, han är där. Han är knockad här vid.
Han är aldrig bakom mig. Han är kommande nu. Easy. Nice, mannen. Ligger Scar här borta om du vill ha. Ja, Scar också. Blå bird, eller blå hunting rifle, ifall du vill ha. Nej, jag kör utan sniper. Kommer folk här uppifrån. Southwest. Southwest. Okej, jag ser, jag ser. Jag har Lars Berg, vi tar Lars Berg. Nej! Nej! Måste bygga. Nej, jag kommer inte upp på berget. Shit, Ode! Lugnt. Jag vet inte var han tog vägen. Ja, men hur fan kan alla hoppa igenom mina byggnader alltså? Bro, jag droppar mitt vapen. Jag droppar min shotgun. Jag har ingen shotgun, bror. Nice, mannen. Jag droppar min shotgun. Slut, jag stod med. Jag bara, vad fan är min shotgun? Let's go, baby. Let's go, baby. Easy, vem behöver sniper? Hur många kills har du? 5 bara. Hur många du? 6. Så att det var inte stor skillnad. Nice. Jag kills för assist också.